Så länge en person med ballong står upp får de andra inte smälla den personens ballong. Men om en person med ballong sitter eller ligger ner är det fritt framför alla att smälla den personens ballong. Även de som inte längre har en hel egen ballong. Är alla med på den? Så står man upp så får man inte smälla den. Så den här leken kan ändå ta en stund. Så vadå, vi ska brotta ner. Varför ska vi sitta? Vi har fått nålar och så ska vi spräcka varandra. Det är lite text kvar. Man får heller inte stå eller luta sig för att vila mot en vägg. Men då är det också fritt fram för den andra att smälla den personens ballong. Va? Det är uthållighet. Den som orkar stå längst. Är det så? Okej, det är därför man inte får stå eller luta sig och vila mot en vägg. Men jag har druckit massa saft och skit. Men nej, vi kan ju inte stå i 6 timmar. Jag borde ha kissat. Men skämt. Yes. Men det är jättetaskigt. Jag har ätit och kissat. Ja, men, jag läsa klart. Man får, vänta, jag måste läsa en gång till. Man får heller inte stå eller luta sig för att vila mot en vägg. Även då är det också fritt framför den andra som är. Så man måste stå rakt upp och ner. Vilar man, lutar sig, sitter eller ligger så får man smälla ballongen då. Men då får man ju röra på sig och röra den andra personen. Men så länge vi alla står upp får ingen röra någons ballong. Nej. Om en person sitter ner och lyckas ställa sig upp igen innan dess ballong är smälld är den personen säker igen och man får inte smälla dens ballong. Det läser igenom allt upp bara. Så, tävlingen börjar så fort alla satt på sig bältet och tagit en nål och slutar när det bara är en ballong kvar. Jag kommer torska. Jag kommer bli pissnödig. Hallå, hörni. Den sist med en hel ballong vinner 15 000 kronor. Jag som snoppinnehavare ska gå in och stå upp och kissa nu. Det ska bli jätteskönt. Jag vill med kissa. Jag vill kissa. Jag ska kissa en mugg. Alltså jag skiter om jag kissar på mig. Ja, jag kommer också kissa på mig. Kommer också stå och kissa. Vad är 15 000 värt egentligen? Exakt. Det finns såna uppfinningar. Men tänk nu om jag har något sätt. Nu jävlar jag tävling om 15 lax. Nej. Nej, men kolla, kolla. Jag går runt. Ja, ni hade chansen att få safe space här inne, men ni tog det. Okay. Bästa man möta, kvinna möta sitt namn. Exakt. Abbo, något spräcktes. Nej, jag måste stå. Hur gick det så fort? Ja. Fan vad nice, jag är fri. Hur gick det så fort? Vad sa du? Vad hände? Du får poppa sig ner så här. Oj. Jag letade efter en kisstratt till Steffi. Yes. Ja, men jag trodde inte. Jag poppade den. Ja. Ja. Jag ser inte ens det. Alltså helvete vad vi har städat. Ja, just det. Nej, men det här är jätteläskigt. Ja, men jag vill inte. Det bryr mig inte om. Men jag visste inte. Hur kan jag sitta då? Nej, jag lutar inte. Jag gjorde så här. Jag böjde knäna, men det kanske räknas. Nej, jag kom på att jag gjorde det. Du får inte luta dig, Nej! Du får inte luta fram och så här. Ja, det hängde så. Får man inte luta? Nej. Nej. Men då ska man gå in här. Oh my god! Alltså, jag gjorde så här. Får inte luta dig. Var det inte att man inte fick luta sig mot en vägg eller någonting? Han lutade sig. Han var fortfarande kvar. Ja, men jag vet inte fan om det räknas. Du kan fråga Big Brother. Annars får du ta mig. Kattis, annars får du ta mig. Fuskar. Det är fusk. Hallå, du vet. Böjde med dig. Du lutar dig framåt. Här är så, okej. Om det ska, om min gäller så då blir det att detta också gäller. För jag gjorde också så. Häppnade dörren så. Okej. Sätt jag ner i soffan. Sätt. Men jag ska inte vänta på dem i vikten. Jo, kanske ska jag. Givetvis. Slå dig ner medan. Står det någonting vi samlar alla? Men ögna på helvete sen vad det är. Slå dig ner. Nu är det regler tror jag att det ska vara lite. Men jag kan. Nu. Nu kommer de. Ja. Okej. Vänta, jag har det här. Okej, är alla redo? Ja. Simon, du smällde Emilys ballong när hon bara satt på huk.
Du måste därför ge din ballong till henne. Nej! Vänta! Simon! Efter, vänta! Simon! Eftersom du bröt mot reglerna så får du inte längre smälla någon annans ballong. Men vadå? Vad får man inte göra då? Du ska ligga ner. Vänta! När Katte fick sin ballong smälld stod hon lutad mot dörren. Det var därför lagligt av Louis. Okej. Okay. Så det är bara... Du ska ge din ballong till... Hej! Till Emily. Kommer alla sitta på huk? Det är jättetråkigt. Men Judith då? Men nej, det var... Jag vet inte, jag står inget om Judith. Men Judith ska inte heller, den är inte heller legit, för hon lutade inte sig. Men det där är ju skittråkigt, det är fel. Yes. Fan vad lätt. Men hade du smält den däremot... Nu ser han arg. Nu är han arg. Jag undrar om det är kanske bättre och leta i lådor efter någonting, men det går inte att öppna dörrar. Otroligt kul, jättekul. Ni är sämst. Fix your shit. Ja, omtänksamt utav dig. Ja! Herrarna först. Oh, det är nästan värt att poppa den ändå nu, bara för det. Jag kommer inte läsa det där. Oh, okej. Okay. Man lutar sig bara det där, man kan inte. Nej. Alltså, någon, vi måste vara snabba. Vad är brevet då? Så, när är brev? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det fick han det till 12. Det här är till och med caps lock. Katti, du smällde Emilys ballong otillåtet. Eftersom du bröt mot... Nej, Katti, du smällde Emilys ballong otillåtet. Ja, de menar nog Judit. Katti, du smällde Judits ballong otillåtet. Eftersom du bröt mot reglerna så får du inte längre smälla någon annans ballong. Judit, en ny ballong finns i slussen. Tackar! Sorry, darling! Ja, just det. Det är fast i hela huset. Men det är lugnt, Simon kan städa. Eller Simon? Simon är förbannad. Simon på riktigt, var inte ledsen nu. Ledsen? Ja. Det är inte för att jag lutar med det om jag sitter. Okej, du kan få 1000 av mig faktiskt. Om Emilys hukning inte... Ja, men om Emilys hukning inte gills, då gills det ju inte att böja sig ner. Nej, för att jag ville ta upp den till dig. Ja, tack. Men om det inte gillade såna ämnen... Ja, men ta och smäll den, det är ni som åker ut. Du kan inte vara förbannad på oss. Men jag tycker att de borde ändå sagt liksom... Men så här, okej, så man får inte öppna en dörr, men det är okej att stå och hålla på med så här... För tekniskt sett kan du när du hukar, du kan... Ja, men hon höll ju i sig. Hon höll ju i sig. Det är ju det jag blir lack på. Alltså, jag har inte lack att jag är ute, jag är lack att det är deras korkade regler. De är otydliga. Jag tycker också hur...